Med Way Out West Session och vi sitter här med Future. Hold up. It's my birthday. I år så får man inte missa National, Bill Callahan, Conor Oberst och Nico Case. Jag har missat dem allihop ändå, de har redan spelat. I realized that music was the thing that I wanted to do when I was actually only 7 or 8. And as some of you maybe know, it was because of the Spice Girls. I got so struck in my heart because of them and I was just like, okay, I want to be a musician. Det är kanske den första musikfestival jag har besökt på 15 år, ska jag säga. Väldigt förtjust i att passera konserter och sen gå hem och lyssna på albumet. Jag tycker det är gött att de har inte bara ekologisk öl utan typ ekologisk mat i allmänhet. För det är bra med miljötänk, tycker jag. Folk borde äta mer ekologiskt och dricka mer ekologiskt i allmänhet. Nej, annars vet jag inte. Just nu är jag ganska ostörd. Vi sitter på paddan i solsken. Det är svårt att känna sig störd. För mig är det en drivkraft att försöka göra nya saker. Sen kanske inte liksom låter nytt i någon annans öron. Det kanske låter som allt annat jag gjort. Eller, ja, sådär. Men för mig känns det viktigt att det känns som en annan ingång och nytt och inte ut jag har något nytt att säga eller sådär. För att orka intressera sig för liksom. Jag ska se på Viva Hate, hade jag tänkt. Det ska bli spännande, jag var statist där. Jag spelade en feminist, kastade ägg på hallikar. Vi är här för att, dels för att det är premiär för en dokumentärfilm som handlar om vårt band, Vulcano. Filmen heter All We Have Is Now och det är Alexandra Dahlström som har gjort den. Alexandra har ju följt oss överallt liksom i flera år. Det är ju precis som vi är när vi... Det är som det här är vi liksom, oretuscherat. Jag har aldrig fattat liksom det här att man ska ha tematiskt hålla sig till en konstform på festivaler. Det är helt obegripligt egentligen att man har haft så förr och att det blir mer och mer så. Jag tror det är lite så här att ibland känns det som att internet har börjat påverka verkligheten utanför så här. Man börjar liksom tvärtom istället, att allt är öppet, det är som en enda lång så här feed där det kommer saker och man försöker bara lägga grejer folk gillar i den feeden snarare än att man tänker ja, nu ska vi ha en filmfestival, en musikfestival och sånt där. Jag tror det är bättre att börja med så här, vad vill jag uppleva? Vad skulle jag vilja se? Och sen så bara ger man folk det. Liksom. Det bästa med att vara på turné, det är ju självklart uppträdandet. Det är ju att göra en konsert tillsammans med publiken och träffa alla de som faktiskt lyssnar på ens musik och kunna göra allt det tillsammans. Jag tror att det är typ lite strävan efter när man är artist att få göra det. You're gonna see 4 grown male adults, out of shape, doing their thing, shaking their butts, playing the songs that I wrote, and having a good time. Yeah. You get the idea. Sen där inne, det har varit asbra drag här inne. Och på Way Out West var bästa Outkast. Det är en konstig grej som händer i mitt joggingspår kan man säga. Jag brukar normalt sett jogga runt här så att det är så jävla häftigt när det bara blommar upp och så kommer hela Stockholm hit. Och lite andra delar av världen också för den delen.